Nu ska du testa på något gott. Något jag gillar, en dricka som jag själv gillar. Du kommer tycka om den, det där är en av godaste som finns. Vill du också testa, Anna? Vi går en tänna. Hej Anna, du når kameran. Sparkar här. Jag tappade lite här på. Det var inte bra. Sånt är livet. Här. Hej. Sluta Anna. Hon tittade inte om den. Eller Antoni, vad gör du? Varför gör du sådär då? Antoni, bara släpp henne. Vi får se varför hon gör sådär. Tycker hon inte om drickan eller? Eller hon tycker om det? Gillar du inte eller? Gillar du det? Jag fattar inte. Verkligen. Vad tycker du? Vad tycker du om det eller? Kom här. Antoni, du. Du tycker om den? Hur smakar den? Kolla, jag tappar igen. Vill du ha med? Du älskar den. Den här päron dricker verkligen den gott. Vi är det svingott. Is svaren gott? Det finns inte mer tyvärr. Hej då!